Vi omsätter ju, gärna vi stänger detta året, kommer vi ta det målet som ägarna har jagat länge på 1 miljard. Vilket vi såklart är väldigt stolta över. Vi är närmare 600 anställda och har väl 500 sådana här lastbilar och grävmaskiner och sådär i fordonsflottan. Jag får säga ett väldigt stort grattis till er alla som jobbar på Olsons. Det är ett fantastiskt mål nu.